Det här är Ann Westermark och jag har författarkortleken. En kortlek med kort med olika starter. Och sen är det en timer som man ställer på 3 minuter. Så är utmaningen att ta ett kort, sätta ner pennan, skriva det allra första som kommer. Om du ska berätta en historia på 3 minuter. Ja. Kan du göra det nu här? Då får jag ta den här. Och så tar jag ett kort. Så får jag se vad det står där. Och så får jag ställa den här timern. 1, 2, 3 minuter. Så tittar jag. Den ljusa linnekavajen står det här. Han stod i hörnet borta vid baren. Det enda jag såg var den ljusa linnekavajen. Plötsligt så rörde han sig och vände sig till höger mot kvinnan som stod bredvid honom. Hon ger honom en örfil och går iväg. Vad dramatiskt! Ja, men det får ju hända någonting. Då ska vi se om testpatrullens Gunnel och Maritta också inspireras att skriva något dramatiskt av korten. Eriks låsta byrålåda. Jag hittar på en historia nu. Det var det ditt, gubben. Nej, men Gunnel, skärp dig. Man kan säga ett annat namn. Kondomer. Ja. Kan man komma på en historia då, om Erik? Vem är han och vad gör han? Det är stringtrosa. Sen har han väl fjong och så ett sån här jävla brottarlinne och så går det. Är det också en kalsonger i stringtrosans? Ja, han ska ju ut och kukulura då. Ska vi sammanfatta det här? Betyg? Jag säger tummen upp på 3. Varför? Jo, det kan vara inte roligt att ha nog. Gunnel? 2. Pris? 2 kronor.